Där pronto! Lämna lite loot med. Ja, det finns massa loot alltså. Det är trehjälm och grej. Fanns det större sikte än tvåa bara? Riktigt. På riktigt. Vars andra kropp? Jag ligger ju i den här SKS-arken. Tar inte han. Jag tar den SKS. Level 3-hjälmen visar det också. Ja, så är det. Oj, skott. Ge mig 4 times så ska jag döda den jäveln.